Kan du berätta lite om din karaktär? Jag försöker tänka med Mattis att det är som vilken roll som helst. För att det, ska man gå, om man gör en remake och ska man gå och tänka på liksom, om just Mattis, alltså med Börje Ahlstedt och allting som gjorde det fantastiskt. Men det var då och nu är nu. Så jag känner att jag utgår från Astrid Lindgrens berättelse och jag utgår från manus. Och så gör jag oavsett om jag gör liksom krim eller med komedi eller liksom, så att jag öser ur liksom texten oavsett. Han är väl som folk är mest, men lite mera. Alltså han har liksom alla sidor. Snäll, god, galen ibland, rädd ibland, övermod ibland. Men gånger 10 känns det som. Så han är väl liksom en ledare, en pappa och en liksom halvbra make typ. Och om vi kollar på din kostym då på det här, vad kan du berätta om den? Det är så jävla fina grejer. Ja, otroliga grejer. Alltså jag vet, det bara de här, den här liksom brynjegrejen har de liksom sitt i så här, typ ring, de har på med de här ringarna. Jag tror man bara smackar på, men det har varit liksom ett, det är alltid väldigt detaljerat och den är väldigt tung. Ja. Men faktiskt jävligt som bra komfort. Jag rider mycket i den här och springer och den är otroligt, det är liksom, det är så här läder och det sätter sig efter kroppen. Så att det men, den är rätt god, man då. Ja, jag tyckte den var liksom så jävla otymplig först, men sen märkte man att så här, man blir ett med den här kostymen. Och sen så tänkte jag också shit, ett år alltså med det här fräscht, men jag tror att det finns 5 uppsättningar eller något sånt där, så det finns du kan, jag kan byta liksom. Vad har du gjort här i ansiktet? Det här är från när Mattis och hans rövare hamnar i ett slagsmål med ett gäng knäktar. Och då får Mattis ett... jag vet inte, vi har inte gjort den scenen än då. Men svärd eller kniv. Kniv tror jag. Ett snitt här. Ganska färskt. Det här är alltså dagen efter jag fick det, typ. Ett otroligt uppbygge. Mm. Ja, alltså det är helt, jag har aldrig gjort en produktion. Nu har den här produktionen en otroligt bra budget. Det är man ju inte alltid bortskämd med. Men de har verkligen tagit vara på det tycker jag. Alltså det är liksom, det är i detalj. Vilket jag tycker är så också otroligt liksom, det är generöst. Man tar liksom historien på allvar, man tar publiken på allvar. Man liksom, fan, man går all in. På ett sätt som jag inte varit med om tidigare. Hur ser en dag ut på sätt för de som inte vet? Alltså, först är det mask. Man sitter i sminket och går in i kostym. Och det tar väl 1:45 ungefär, allt som allt. Okej, när går du upp då? Då går jag upp, alltså en normal film då, en vanlig film då. Då kanske jag går upp 6:30. Och det gör ju folk på alla andra jobb, så det är ingen konstigheter. Och sen så... är man väl klar kanske, man, alltså filmat klart kanske, vad ska jag säga, 5:30, men sen ska man ta bort all make och så ska man ta av alla kläder, så att man är liksom inte tillbaka förrän till 7 ändå, 7:30. Det är långa dagar. Så det blir långa dagar, och i morse så blev det, då tror jag att då stack jag, då började jag 5 i morse, så det var lite tidigt. Har du filmat någonting idag ännu? Ja, det har jag gjort. Idag har jag suttit i fängelse hela dagen. Och rymd från fängelset efter lunch. Grejen med historien om Ronny Rövardotter som verkligen utmärker sig liksom. Vad är det som gör den klassisk? Alltså jag tror, det jag tänker det är att det är den här, alltså för mig är det Shakespeare. Alltså det är Romeo och Julia på ett sätt. Alltså det är den här urhistorien, urkonflikten. Alltså två stycken som älskar varandra kan man säga. Alltså på flera plan. Alltså det, dels är det ju Ronja och Birk som har en kärlek till varandra, som liksom, ja, de får inte vara med varandra, klassiska Romeo och Julia. Och sen så är det också en historia mellan en far och dotter, där Mattis, jag tror att hans största rädsla, det är att bli lämnad, och framförallt av sin dotter, och det är precis det som händer. Du fick vara med en annan Astrid Lindgren är stora. Mm. Vad skulle du välja då? Oj. Bra fråga. Så Karlsson på taket skulle ju vara fantastiskt att få göra.
Alltså jag såg nu en grej som Jimmy Olsson gjorde en film. Har du sett den? Åh, fan. Är det den med alla de här karaktärerna? Ja, exakt. Ja, alla får man heter nu. Nej, alltså den är... Där var Reine Brynolfsson konstigt på taket. Och han... Jag ska nog inte göra konstigt på taket. För han är ju... Jag tycker att Reine Brynolfsson är ett geni. Men fan, den karaktären är fantastisk. Alltså som bara... Jag mobbar väl en unge i Vasastan. Och propeller. Det är skitkonstigt. Men det är en intressant karaktär alltså. Ja, den spontant så känner jag Karlsson på taket. Ja.